Hej och välkommen till den här presentationen som handlar om den här frågan. Vad är historia? Det här är tänkt som en liten introduktion till att studera historia. Och det här är en slags grundläggande fråga som är bra att ha lite koll på innan man börjar läsa om allt det här som brukar tänkas utgöra historia. Då, allt det här som händer eller har hänt i det förflutna. Och det jag kommer att göra i den här presentationen är att försöka ge ett svar på den här frågan. Vad är historia? Och här kommer några möjliga svar på vad historia är för någonting. Ett första förslag är att historia är berättelser om det förflutna med sanningsanspråk. Alltså berättelser om det förflutna med sanningsanspråk. Det gör alltså anspråk på att vara sant det som berättas om i historien. Här kommer ett annat möjligt svar. Historia är urval ur det förflutna. Alltså, här kan man säga att det är en skillnad mellan historia och det förflutna. Det förflutna har vi där och så har man gjort ett urval, det vill säga någon har valt ut något ur det förflutna till att bli historia. Och då rimligen också valt bort annat. Och sen, historia är tolkningar av det förflutna. Och det kan man nästan ana att den här andra och tredje punkten hänger ihop. För om någon gör ett urval av vad som är viktigt ur det förflutna, då innebär det en tolkning att den som gör det här urvalet har värderat något som viktigt och något annat som mindre viktigt. Och då har den personen gjort en tolkning. Det de här tre förslagen, svaren på vad historia är, har gemensamt är just förhållandet till det här det förflutna. Och det kanske är det viktigaste att komma ihåg att oavsett om man köper någon av de här svaren eller någonting annat så är det skillnad på historia och det förflutna. Historia är inte det förflutna i sig. Och det är jätteviktigt att komma ihåg. Jag ska försöka utveckla de här tre svaren och se om jag kan bygga ihop dem till ett enda sammanhållet svar. Vi får se hur det går. Men här är det här med att historia är berättelser. Här har vi några olika exempel på berättelser. Vi har en roman, Sagan om ringen. Den har vi en historisk roman, alltså en roman, en påhittad berättelse som utspelar sig i någon faktisk historisk tid och miljö. Och sen så har vi ett historiskt översiktsverk. Här är det Norstedts Sveriges historia. Och så har vi en historisk avhandling, Eva Jakobssons industrialisering av älvar. Det de här har gemensamt är att de alla i någon utsträckning är berättelser. Det vill säga de använder berättelsens form för att förmedla något. Skillnaden är att de har olika grad av sanningsanspråk. Och graden av sanningsanspråk, den kan man säga, ökar ju längre till höger i det här exemplet vi kommer. Avhandlingen har väldigt höga krav på sig och väldigt höga anspråk. Det historiska översiktsverket har ganska höga. Går vi till den vänstraste romanen, den rena romanen, så är ju den har egentligen inga sanningsanspråk. Just det här exemplet utspelar sig ju i en påhittad värld. Medan den här historiska romanen, ja, den kan ha viss grad av sanningsanspråk. För
ja, läser man en historisk roman, då brukar man förvänta sig att den ska kännas trovärdig. Den ska kännas som att den kanske utspelar sig under medeltiden, vilket ställer vissa krav på miljöbeskrivningar och sånt. Det får inte bli allt för konstigt om folk går runt med mobiltelefoner i den där historiska romanen på medeltiden, så blir nog läsarna lite störda av det. Så där finns det ändå viss grad av sanningsanspråk. Men de här romanberättelserna, de är ju inte huvudsakligen till för att försöka förmedla någon form av sanning, utan de är ju till för att berätta en spännande berättelse. Sen kanske vissa saker i dem också kan vara sanna, men det är inte huvudpoängen. Med de här två till höger, det historiska översiktsverket och den historiska avhandlingen, där är egentligen huvudpoängen att förmedla historisk kunskap, vad vi kan säga är sant om det förflutna. Sen kanske de kan vara intressanta och spännande berättelser, men det är inte huvudpoängen. Utan huvudpoängen är just att försöka föra fram, om det är historisk facklitteratur som de är till höger, då är huvudpoängen att försöka föra fram vad vi faktiskt vet är sant om det förflutna. Och vad är det då som är den grundläggande skillnaden mellan romanerna och den historiska facklitteraturen? Jo, det är det som gör att den historiska forskningen och även då sådana här översiktsverk som bygger på forskning kan hävda och påstå att det de säger är sant. Det är att de bygger på den grundläggande källan till kunskap om det förflutna, nämligen historiska källor. Sen har vi det här med att historia är ett urval. Här har jag försökt illustrera det. Här har vi något försök till bild av det förflutna som då snabbt blir väldigt komplext. Det är jättemycket som har hänt i det förflutna. Det här, även med de här olika bilderna på olika saker som hänt i det förflutna, så är det väldigt, det finns jättemycket mer, hur mycket som helst som har hänt i det förflutna. Men det man gör när man skapar historia, antingen man är läromedelsförfattare eller lärare eller faktiskt historisk forskare, det är att man gör ett urval ur det förflutna. Och vissa saker ur det förflutna kommer att lyftas fram och presenteras som historia. Och här bör man ställa sig en del principiella frågor som man kanske inte alltid kan få raka svar på, men som ändå är viktiga att fundera över. Vem är det som gör det här urvalet? På vilka grunder görs urvalet? Och vad är egentligen viktigt att lyfta fram som historia? Det här är sådana här frågor som alltid är aktuella runt historieskrivning och som kan vara bra att ha med i bakhuvudet beroende på vad man stöter på för slags historiska berättelser. Och just det här att välja ut något som viktigt att lyfta fram som historia och därmed välja bort annat som mindre viktigt, det är också just att man gör en form av tolkning. Men det finns också en annan typ av tolkning, nämligen den här, att när man säger att vi vill få reda på någonting om en historisk person, vi vill kanske ha reda på något om Gustav Vasa och bilda oss en uppfattning om honom. Han var kung av Sverige på 1500-talet. Då är det här faktiskt möjligt. Vi kan få en hel del kunskap om Gustav Vasa, för han har lämnat efter sig en hel del källor. Och här har vi då ett exempel på en sån källa, ett brev skrivet av Gustav Vasa. Men när man då tar del av såna här källor som säger någonting om den här kungen, då kan det också vara möjligt att man tolkar den här historiska personen och hans handlingar på olika sätt.
Och här kommer två möjliga tolkningar. En som undersöker det här och läser Gustav Vasas brev kanske kommer till slutsatsen att Gustav Vasa var en frihetskämpe. Någon annan som läser det här kanske kommer fram till att Gustav Vasa var en makthungrig tyrann. De här två läsarna har alltså gjort olika tolkningar utifrån vad de har hittat i egentligen samma källmaterial. Det här är inte alls helt ovanligt att det förekommer. Och just det här exemplet har jag tagit för att det är ett känt exempel. Gustav Vasa är en sån här historisk person som har tolkats på väldigt olika sätt. En del har tolkat honom som just en frihetskämpe. Och andra har tolkat honom som en makthungrig tyrann. Det som gör att man kan ändå liksom... Ja, eller när man stöter på sådana här olika tolkningar, då är det viktigt att de här behöver granskas. Man kan ju fundera över det här om två sådana här till synes motstridiga tolkningar. Båda kan vara legitima, alltså motiverade utifrån källor. Det kanske är så att en del saker Gustav Vasa gjorde absolut motiverar att man kallar honom för en frihetskämpe. Medan annat han gjorde absolut motiverar att han var en makthungrig tyrann. Han kanske faktiskt var både och. Det här med tolkningar, det kan också ha att göra med vad man har för utgångspunkter eller perspektiv på det man undersöker i historien. Och här tänkte jag ta exemplet första världskriget som ägde rum i början av 1900-talet, 1914-1918. En sån här väldigt känd historisk händelse. Och det har producerats jättemånga böcker och filmer och annat material om första världskriget. Och tar man del av dem så kan man lägga märke till att det väldigt ofta beskrivs som en tragedi. Alltså en sorglig historia. Och det här kan ju på sätt och vis kännas som, ja det är klart, det är ett krig. I krig dör människor och människor dödar varandra. Det är klart att det är tragiskt, att det är sorgligt det här. Absolut. Men det finns i det här också ett ganska tydligt perspektivval när man väljer att beskriva första världskriget som 1900-talets stora tragedi. Det här är ett väldigt typiskt europeiskt perspektiv att beskriva första världskriget som 1900-talets stora tragedi. Katastrofen som ledde till nya katastrofer i form av till exempel andra världskriget och så. Det här är ett fullt rimligt perspektiv, en fullt rimlig tolkning av första världskriget. Särskilt utifrån europeiskt perspektiv. Det är massor av elände som händer i Europa som följd av första världskriget. Fullt motiverbart att kalla det här för 1900-talets stora starttragedi. Men det är inte det enda möjliga perspektivet. Det är inte den enda möjliga tolkningen. Går vi utanför Europa och går till exempel till Indien och indisk historieskrivning, då får vi en ganska annorlunda bild av det här. Och naturligtvis är det så att själva det här att det var ett krig, det är fortfarande någonting som är tragiskt i sig. Att människor dör och dödar. Men i indisk historieskrivning så är det här kriget, det är liksom början på Indiens nationella frigörelse. För Indien var vid den här tiden, början av 1900-talet, inte ett självständigt land. Utan det var en brittisk koloni. Och det är väldigt mycket genom första världskriget som den indiska självständighetsrörelsen börjar få kraft. Och börjar kunna ställa krav på britterna och kämpa emot britterna.
Det här är naturligtvis en lång väg som så småningom slutar med att Indien faktiskt blir självständigt från Storbritannien. Och i det perspektivet, ser man det då ur indiskt perspektiv, då är inte det här alls lika mycket fokus på alla katastrofala följdverkningar, utan istället så lyfts det upp här att ja, men det här är början på vår nationella självständighet. Och det blir ett väldigt annat perspektiv på den här historiska händelsen. Och återigen är poängen, de här två behöver inte motsäga varandra. Båda kan faktiskt stämma, men det är utifrån olika utgångspunkter som man har gjort de här två olika tolkningarna av första världskriget. Så, jag ska försöka avsluta den här presentationen med att knyta ihop det här till något slags försök till svar på vad historia är. Och då försöker jag bygga ihop de här tre delsvaren till något slags sammanhållet svar. Och då blir mitt svar så här att historia är berättelser om det förflutna som bygger på ett urval av källor som tolkas för att producera kunskap. Olika tolkningar kan leda till olika förklaringar av vad, hur och varför saker skedde i det förflutna. Och här kan vi ana vad det här professionella historiker håller på med. De arbetar just med de här olika tolkningarna. Att modifiera dem, att belägga dem och ifrågasätta dem. Men även jobbar historiker med att finna nya perspektiv som ger nya tolkningar på det förflutna. Och det här innebär då att historien, berättelsen som vi skapar om det förflutna, den är liksom inte statisk, utan den kan ändras beroende på vad det är för olika tolkningar som blir möjliga att göra på det förflutna. Om det är några saker som är centrala att ta med sig härifrån, så tänker jag att det är just den skillnaden mellan historia och det förflutna i sig, och just det här att historia alltid består av tolkningar. Och du får jättegärna själv fundera över om du känner till något historiskt skeende, någon historisk händelse eller någon historisk person som kommit att tolkas på olika sätt eller förklaras på olika sätt. Tack för att du har lyssnat.